Se här, det är ett fantastiskt fint tifo på Råsunda. Martin Hansson Holmsjö tar laget in på banan. Och kan inte AIK tända till och spela bra fotboll med de här 30 000 åskådarna i ryggen och med detta fantastiska tifo, så kommer de aldrig att göra det. Är det risk för att de blir tagna av stundens allvar? Det är klart. Jag fick frågan här, är det viktigt att de fick vara med i Division 1-säsongen för att ha den här pressen att alltid vinna? Nej, jag tror att det är än viktigare att man har spelat de här derbymatcherna. För då är den här stämningen och den motivatorn som det är som de har idag. Jag tror att de matcherna är än viktigare än att de spelade Division 1-matcherna förra säsongen. Ja, först greppar han där och så tar andra handen i brallorna. Yeah. Oj. Ja. Martin Hansson har skött sig väldigt, väldigt bra hittills, så här är det väldigt svårt för han att undgå det gula kortet. Figueiredo vill slå frisparken. Marcus Jonsson vill också slå frisparken. Kan de komma överens? Ja, det verkar som Figueiredo har den starkaste viljan. Det är mål! Det är mål! Det är AIK i 1-0-ledning. Wilton Figueiredo. En riktigt kanonskott. På kraft. Figueiredos 11:e mål i Allsvenskan den här säsongen. Jonas Sandqvist har fått mycket beröm, men det här måste han ta. Det är rent ut sagt svagt att släppa den här. Han har frisikt hela vägen. Okej, det är en bra smäll från Wilton och den studsar innan. Men han är där långt innan och släpper den under sig. Ja, det är undermåligt, men ta inte från Wilton och Figueiredo. Han träffar mål och det är det viktigaste som forward. Oj, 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 Vincent åker på en klockren tunnel. Det är Figueiredo som gör den. Rubart! Och här är det 2-0! Det är Burgic. Miran Burgic slår med den. 2-0 AIK. Det hängde i luften. Malmö har uppträtt lite sömnigt i upptakten på den andra halvleken. Ja, det börjar med vacker, vacker tunnel. Återigen, som du säger, börjar märkvärdigt svagt Malmö. Men titta, Burgic vinner. Går före Olof Persson. Det är svagt försvarsspel av Olof Persson, men en målskytt är alltid före sin back. Då har man chans. Sen så att han får den här i bortre stolpen. Ja, det är starkt gjort. Jonas Sandqvist, han ska ta ettan, men den här mer eller mindre otagbar för Jonas. 5:e målet för Milan Burgic i Allsvenskan. Det var ju skytteligan i den slovenska ligan förra säsongen. Blev slovensk mästare säsongen 05-06. Ja, publiken sjunger och lever sig in och visar på stora entusiasm alltjämt. Ni såg publiksiffran. Över 30 000 på Råsunda. Det är fantastiskt. Den här publiken har levererat den här säsongen. Det finns knappt motstycke. Det är, ja, det finns ett ord till det. Det har varit fantastiska matcher här på Råsunda. De har haft hemmamatcher. De vinner alltså publikligan överlägset. Rubart. Mats Rubart på fänsan. Och det är straff. Innanför, säger Martin Hansson. Det är straffspark för AIK. De flesta blir förvånade på oss där. Ja, det de är mest irriterade på, Malmö-spelarna, är i första situationen. När Rubart, de tycker att Rubart har tag i handen här. Att han tar tag. Jag håller med om. Det finns vissa diskussioner, men det är klart att det är straff. Det är innanför. Ja, det är det. Han faller utanför. Men inte det de gnäller på, utan i första situationen. Och jag har en viss förståelse för det.
samtidigt. När Martin Hansson låter det gå, ja, då ska han... Det är så korkat gjort i försvarsspelet av Vincent, så klockorna stannar. Marcus... Förlåt, Olof Persson. Olof, ja, Marcus Jonsson. Ska han tangera sin siffra från i fjol? I Superettan han gjorde 8 mål. Han går från 11 meter mot Jonas Sandqvist och för 3-0 AIK. Det är jobbigt för Malmö. AIK kan spela ut nu hela sitt register inför ett mer eller mindre utsatt, utsålt, fullsatt Råsunda. Inga krusiduller, Sandqvist åt fel håll. Straffen välplacerad och distinkt. Ja, när den här mannen blir straff för AIK, då är det mål. Jag har inte sett någon motsvarighet i svensk fotboll när det gäller straffar. De är riktigt, riktigt bra slagna och det går inte att läsa han heller. Han slår dem olika varje gång också. Ja, det är ett vapen som heter duga för AIK.